Är det den? Angel off. Sånn. Ja, ja, stämmer. Oh, ja. Satan. Det var ju löjligt där. Du, jag sköt jävla men jag så Okej, fick jag du- ammo tillbaka. Åh, Åh, bild. åh. Jag tror det är dig. Är det? Å, det jævla mange igjen. Okej, du med Stopp, bilen stopp. man. Nej, Nej, kan nej, nej, fan, det är inte det var det. sånt Det- 3-4 Det stycken. er Det är inte dig. Om de prövade att RDM, nej VDM, Nei, jeg kom til de kommer tillbaka, de kommer tillbaka. Gjør det? Bara söptoppen, ja. Jag har god tid, söptoppen. Är de bakom oss? Ja. Nej, inte nu, inte nu. Kör på en cowboy. Om man hämtar Tommy, jo. Jag klarar flamen. Ja, men vi måste dräpa det först. Jag tror inte de har gira så. Ja. Det var bästa plats. Det är ju jävligt Åh. cover här man. Oh my god. De kan skjuta på. Gå og springe oss, nei. Eller, kom igen. Oh, med rike nummer. Jag kan dela det. Flera tusen kvar nästan. Ja, så legger de gang house. Köp en D4 kvar. Åh, Åh. faen. Høyre. Jag sa ju det här, en plats. Traff de någon? Tommy är död. Med på röd plats då. Tommy, sen sån grejer. Ja, jo. Jag tror... Nej, det går fan inte. Jag sa ju Tommy, pass på. De kommer bak oss och så gick du öppen plats. Jag kan inte se det. Var har du skjutit ifrån? Jag tror huset. Opp med veien, tror jeg. Ja, ja. Oh, Hur var det? rätt föran mig. Du vet jag hade bilen och så rätt fram. Hur var det egentligen? Det var det i bilen. Den hatchbacken. Jag kan inte se det. Det kommer helikopter nå. De är mellan containrarna och sånt. Du, jeg går på. Åh, ni ser det är mer än 1000 man här. Helikopter Du, det är FSI jobbar här. Ja, de Jag skjuter säger på här. helikopter. FSI här. Er det? Ja, han Ja, böjde. helikopteret. Du, det är en Nej, upp och lika mitt. Synat. En upp och lika mitt. Kom ut av deg. Ja. Jeg har 10 minutter. Du sköt på FSC, jag sköt på FSC. Helikopteret. Ja. Drepte du en? Nej. Ja, men jag dräpte han som dräpte Noro dig. Noro docka, en. Det är Ja. 3 stick. 3 mål. Det är inte öppet. Det är liksom lucka. Men jag pikar så dör jag. Finner det da? FSI? Det er FSI. Vet du? Det ska jag säkert. Fan! Åh, han var så jävla close. Ja, jag dog. Helikopter lagt jävla med lite. Jag kunde